Hallå? Hej. Ja. Tack. Jag jobbar i en kiosk, där säljer jag glass och det är väldigt trevligt tycker jag. För mig som kommer från ett nytt land så behöver jag träffa otroligt mycket folk. För att öva mitt svenska träffa mycket folk som hjälper mig. Förstår svenska kulturen. Börja tortyra oss, jag och mina kusiner. Skjutat min kusin, sen de har försökt direkt slå på munnen, ta bort lite tänder. Och tortyr, ta några till tortyr med icke-tricitet, dålig mat, dålig vatten. De är bakom mig, jag har inte sett någonting. Nej, men jag bara föreställer allting som är bakom mig. Så jag ställer att de står så här, bakom mig. Som militären pratar, säger, okej, okay, ladda. Sikta. Skjuta. Puff! Att vi alla känner, eller du vet ju, att vi är alla väldigt glada. Men när jag flyttade hit, jag har inte tänkt att jag kommer vara så här bra. Jag trodde att jag kommer vara gäst, alltid gäst. Alltså jag känner mig här hemma med min familj. Oj, tack Henry.